David Löfqvist sparkar igång matchen på Strandvallen. Lång lyftning direkt på ytan där både Bergström och Sarr tog plats från start på avspark. Persianopoulos till Otieno. Två fotar sig fram förbi ett par motståndare. Vinner nästa duell också. Fortfarande med bollen Erik Otieno. Och inlägget blir nästan till ett skott. Snarare Eriksson får vifta undan. Skarv direkt från Löfqvist som hamnar hos Sarr som går omkull. Och det är frispark. Matchens första kort till Alexander Milosevic. Ja, du, det där är ett kort som han får vara glad för, Milosevic, ska vi säga. Ja, det borde bli han, även om Jens Andersson är där också. Spirit Löfqvist, Siriban! Och nästa boll ut i havet, bakom kortsidan där. Jo då, bra tillslag, sa du, David Löfqvist. Till och med jättetillslag, sa jag. Det får man nog kalla det där riktigt hårt. Jensar. Ett jätteläge. Om vi får böja oss fram här och se om flaggan kommer upp. Det gjorde den inte. Det såg misstänkt ut från vår vinkel istället. Sarr. Otsic. De har rullat sig fram snart till ett bra inläggsläge. Eller instick på det här sättet ifrån Sarr. Här är skottläget för Andersson. Bergström. Som är fortsatt stark trots att vi är inne i slutminuten. Moro får fatt i den här bollen. Tillbaka till Bergström som ser löpningen där inne bakom. Den här bollen är bra ifrån Jakob Bergström. Joel Nilsson är där. Kommer inte till avslut, kan komma här istället. Och Moro håller på att glida in med 1-0 på bortre. Där fortsatt på slutsignalen när bollen kommer här och skarvas av Nilsson. Tas undan och då kommer slutsignalen ifrån Granit Makedonci. 0-0 och en... Här med Sebastian Larsson efter 0-0 mot Mjällby borta. Dina tankar efter den här matchen? Vi får nog analysera det, men spontant ordentligt besviken på vår match. Vad är det du känner inte funkar i ert spel? Nej, men offensiven är alldeles för vek. Vi gör inte det vi har pratat om innan när det handlar om att flytta boll från sida till sida. För då finns det ytor. Vi förlorar några kamper. Speciellt offensivt idag så förtjänar vi inget annat. Om vi pratar just om offensiven, känner du att det är isolerat för den här matchen eller känner du att ni har en resa att göra där? Jag tycker vi har en resa överallt och det har man hela tiden, så det är inga konstigheter där. Vi är starka, vi släpper egentligen inte till, ja, du får rätta mig om jag har fel, men någonting bakåt. Men det är en match utan målchanser idag, så vi kan inte klaga på resultatet. Vi gör en svag insats, framförallt offensivt. Ni fick ju chansen här med ett landslagsuppehåll och verkligen nöta. Hur har det varit? Nej, men det har varit bra, men jag tycker snarare att vi gör inte riktigt det vi har pratat om i matchen idag. Eller, ni ser också, det är väldigt mycket enkla bolltapp. Det är från båda lag förvisso, men samtidigt hade vi pratat om, vi förväntade oss ingen lätt match här. Mjällby känns som att de är bättre än vad tabellen visar och komma hit är tufft. Men jag skulle ljuga om jag sa att jag var nöjd med en poäng. Tack för idag. Tack. Nej, men det är dåligt från start till slut, tycker jag. Nej, vi kom inte in i matchen. Vi känner att vi har lite moment på högersidan i första halvlek. Och vi tror att de ska mättas av lite i andra och att vi ska ta tag i taktpinnen. Men det tog väl ungefär 8 minuter innan vi kände att vi kanske började kontrollera matchen lite. Så att, nej, det var illa då. Men vad beror det på, skulle du säga? Jag menar, ni har haft en sån enorm form. 5 raka segrar, ingen förlust på 8 matcher. Är det ett landslagsuppehåll som har liksom stört den formen lite, eller vad skulle du säga? Svårt att säga. Såklart vi hade ett bra moment. Såklart att vi vill spela matcher då direkt. Sen tycker jag att vi har fått mycket credit tillbaka och vårt försvarsspel har varit riktigt bra, men idag sätter vi inte det. Och det är därför inte vi får det här trycket vi vill på Mjällby. De trycker ner oss med deras 2 forwards och vi ligger alldeles för djupt. Vi har ingen press på bollen heller och de är bra på det de gör och de får mycket inkast och mycket hörner och där. Och Mjällby gör det bättre än oss. Om det var det som ni hade pratat med när det gäller försvarsspelet, vad hade ni pratat med när det gäller anfallsspelet som ni inte fick ut där idag? Nej, vi ville byta sida mycket. Vi vet att de har 2 forwards och 3 innermittfältare och en 5-backslinje. Så då borde det finnas mycket yta för mig återigen på vänsterkanten där. Och jag tycker att
vi kommer loss några gånger på högerkanten den första, men aldrig på tok för lite. Det känns som vi har tid med bollen, men vi drar chippassar till varandra, vi lägger passningar i knähöjd och då får man inget flyt i spelet. Då blir det enkelt för Mjällby att försvara sig. Känner du att du själv blir lite för passiv och sittandes i backlinjen istället för att gå? Jag vet inte riktigt. Såklart att vi vet att vad de vill göra. De vill in med bollen till Elias här och lägga den down the channel där. Så att man vill hjälpa till Milo lite där. Men i det offensiva spelet så kommer vi... Man hade ju en målbild innan matchen att man ska vara lite mer offensiv och kunna komma där i andra våg. Och det blir inte mycket av det spelet idag. Så att det var trist. Blev ni lite överraskade om att de ändå spelade så mycket som de gjorde med tanke på tabellplaceringen? Eller kände ni att det hade ni koll på? Liksom? Ja, det hade vi koll på och det har vi snackat innan. De har en annan spelidé nu när de blir tränare. De har fortfarande kvar den här långa bollen och Bergström och Sarri är väldigt bra på det där uppe. Men samtidigt så tycker jag att de har en bra mix att hålla i bollen också. Då blir vi ett väldigt avlångt lag. Vi faller med vår backlinje och då finns det ute för deras mittfältare att trilla boll där. Så att de gjorde det bra. Så att ja, det var bita ihop och komma igen mot Göteborg. Nu kommer du säkert säga ingenting och man tittar inte på tabellen. Men hur mycket påverkades ni av att Djurgården gick upp i serieledning igår och ville ta tillbaka den idag? Nej, inte mycket alls. Jag tycker det var vår styrka under hela säsongen att... Klyschan tar en match taget och det spelar ingen roll om vi gör en dålig match eller en bra match. Vi ska hålla fötterna på jorden och göra det vi är bra på. Det blir likadant nu. Vi kommer inte ändra på någonting utan vi kommer jobba på lugnt och metodiskt på det vi vet vi är bra på. Och sen har vi en ny möjlighet nästa måndag. Jag vet att man tar alla matcher lika viktigt. Men kan det vara så att det smyger sig in någonting att man tror att det ska bli lite enklare ändå när man åker till... Hellevik och Lilla Strandvallen istället för ett derby mot Stockholmslag? Nej, det hoppas inte. För alltså, så alla mina matcher i Allsvenskan hittills så känns som att det har varit 50-50 varje match. Alltså, det är inte många matcher som vi har spelat ut och vunnit med 5-0. Så att, har man inte fattat det att Allsvenskan är en tuff serie speciellt på bortaplan, då har man mycket kvar där. Tack för idag. Tack så mycket. Ja. Lycka till. Ja, men vi tar väl här med Bartosz Grzelak. Dina intryck efter den här matchen? Ja, intrycken. Jag tycker inte vi gör någon bra prestation alls. Jag tycker att vi kör fast lite grann i anfallsspelet. Vi får inte igång det tempot som vi pratade om att vi ville ha. Vi ville ha betydligt mer spelvändningar och vända bort deras första press, men vi går ner oss i tempo och då blir det hackigt. Och samtidigt så blir det så att för varje bolltapp så ger vi dem chansen att sätta upp den på sina två forward som är oerhört skickliga på att göra det svårt för motståndarna och de binder fast en hel del bollar och binder de inte fast bollar och då kanske de ser till att vi får försvara bakåt. Så vi straffar oss lite själva när vi går ner i tempo, tappar bollen och sen kommer den bollen upp på dem. Så det blir en matchbild som vi inte vill ha. Vad är det som gör att ni liksom... Att det blir som du säger, är det ängslighet eller överraskar de er eller finns det någonting där? Nej, jag tror att vi pratade om vilken typ av matchplan vi ville ha och med det sagt så var det också vilken typ av matchplan vi inte, eller vilken typ av match det inte skulle bli. Så jag skulle inte säga att vi är överraskade. Däremot när du möter ett så pass kompakt lag och du börjar tänka för mycket vid varje bollkontakt, då går ju tempot ner. Och till slut så är de så pass nära oss att de kan sno bollen. Och vi hittar ju inte alls de ytorna vi vill komma till. Och matchen ser ut som den gör. Det är väldigt få målchanser och jag tror att vi har ju inte en enda het målchans. Och den sista som de har bedömer jag som matchens klart farligaste, även om man inte är på den. Hur går tankegångarna under matchen? Hur svårt är det att förändra under matchen som tränare? Och berätta liksom hur det ser ut. Ja, men det blir ju, det är klart att det är svårt. Jag menar, det är ju svårt att få ut information. Jag menar, när det var utan publik så var det betydligt enklare. Nu kunde man ju styra rätt mycket. Nu så får man ju mer förändra med hjälp av byterna. Vilket jag tycker vi gör. Jag tycker att vi har en... rätt dålig start på andra halvlek första 10-15 minuterna, men när vi gör de här bytena så får vi upp en annan höjd och vi vinner lite fler bollar på deras planhalva, så det är väl ungefär så man kan göra när man har de förutsättningarna.
Nu ska man inte vara alltför negativ till hur er senaste period har sett ut. Men om det är någonting man ändå känner, här finns det något att hämta, så är det just offensiven. Känner du att ni har en resa kvar att göra där för att på allvar utmana om det är SM-guld hela vägen in? Ja. Jag menar, att kliva av en sån här match och inte ha... Jag tror inte vi har ett enda avslut på mål. Det måste vi ändå se oss själva i spegeln och fråga oss själva hur det kommer sig. Vi tränar väldigt mycket på anfallsspelet och vi har haft matcher. Senaste matchen mot Örebro så tyckte vi hade bitvis ett väldigt bra och effektivt anfallsspel. Men vi hittar inte alls de här ytorna i den här matchen, så... Jag är alltid så här, man ska inte liksom ta en match nu och känna att vi har kört fast fullständigt. För föregående match var väldigt bra offensivt. Så vi får hoppas att det här var en tillfällighet. Bara gnugga vidare. Absolut, alltid. Tack för idag. Tack.